Vad heter du då? Johanna heter jag. Hej Johanna. Hej. Kan du sjunga? Ja, det kan jag. Du kan det? Hej. Och söt är du också. Ja. Tack så mycket. Och ja, den är lite. Egentligen skulle du stå och köa ner i byn, men vi älskar folk som fuskar. Ja, det gör vi. Folk som fuskar i leopardlån också. Ja, precis. Vilken låt har du valt? Orange Avenue. Varsågod. Tack. When I get to Warwick Avenue, meet me by the entrance of the tube. We can talk things over a little time. Promise me you won't stay by night. When I get to Warwick Avenue, the past and be true. Don't think we're okay just because I'm here. You hurt me bad, but I won't shed a tear. Och du kommer krossa de många killar, ja. Hjärtan. Ja. Det vet du vad? När du kommer superdisen ska jag tvinga dig att sjunga country också med den där rösten. Jag tycker faktiskt det. Det här det verkar väldigt känt. Var är den gömd någonstans då? Det här är en Army of Lovers. Där har vi någonting. Varsågod! Vi ses på sista visningen i Stockholm. Du är grym! Du är